Så, då ska jag titta i vilken punkt är grafen y-axeln. Och då ska jag motivera. Och då ska vi skriva så här. När grafen skär y-axeln är x lika med 0. Så x-värdet för den här punkten, det måste vara 0. Sen tar jag och stoppar in 0 istället för x här. Så då kan jag få fram y-värdet. Så 3 multiplicerat med 0, minus 0 upphöjt till 2, minus 5. 3 gånger 0 är 0 och 0 gånger 0 är 0. Så allt det här blir 0. Så jag har minus 5. Så svar här. Grafen skär y-axeln i punkten 0 minus 5.